Sändningarna av Race sponsras av Telia, Dunlop och Mobilett. När vi skulle kvala i morse så vräkte regnet ner och det gick inte att kvala. Det gick inte att kvala, nej. Det var skyfall och tävlingsledningen beslutade att ställa in det, vilket jag tycker var helt rätt. Och då är frågan, hur ställer man då upp i en tävling om man inte har kvalat? Jättekomplicerat verkar det. Ja, man lottar inte utan man använde förra racets kval, ja, även till det här racet. Och, ja, alla det innebär att de står precis som de gjorde i sista racet förut. Stämmer bra. Och det innebär att Thomas Engström står i fot. Ja. Janne Flash vid sidan av. Och hur blir det då med vikterna? Hänger de med då? Vikterna hänger med efter förra racets resultat då. Och det innebär att Edvard som vann, han får full låda. Colciago 2, 30 kilo och så vidare. Okej, det är dags för sprintracet. Race nummer 5 och efter det så kan vi skriva halvtid och då ska vi räkna ut poängen. Eller hur? Ja. I sprintracet så är det Thomas Engström till vänster i Honda som tar teten ner för den långa raksträckan. Och så har vi Flash utanför Niklas Karlsson bakom, följt av Janne Lindblom, svarta Opel. Mattias Andersson stänger in Eva Sandström. Men det är Engström som är först genom den första svängen, Nyhemskurvan, som kommer efter chikanen. Då upp på baksidan är det långa S-et. Janne Flash är bakom. Det är Honda före Volvo. Allra sist har Anders Hammer i sin Audi. Det är ett gäng Audi-bilar som ligger efter det här. Som sagt, det är ingen Audi-bana. Uppe vid Betan Valley så kommer Janne på utsidan av Honda och försöker han lura ut där. Och han lurar ut Engström och kommer på insidan istället. Och så går han förbi det. Janne Flash som går upp i ledningen före Thomas Engström. Det är Volvo, Honda och så Niklas Karlsson i Vauxhallen. Och lite längre bak, några varv senare, så är det Eva Sandström som är attack på Lindblom. Det handlar om 56 platsen nu. Och det är Lindblom tar tillbaks den utgången av kurvan. Eva kom lite för långt ut. Men det är Sandström fortfarande som jagar. Så har vi Kristoffersson, Colciago bakom där. Och så händer någonting. Tobias Johansson och det är Colciago som snurrar av helt på egen hand. Och ut i åken. Det har vi inte sett tidigare på det sättet att Colciago har gjort. Det är Niklas Karlsson på tredje plats och Janne Flash som vinner. Och då blir alltså Sveriges svar på Tom Selleck. Nämligen Thomas Engström på andra plats. 4, Mattias Andersson och 5, Janne Lindblom. Leder mästerskapet en poäng före Colciago gjorde före dagens race, så det är halvtid. Här måste vara ditt år helt enkelt. Ja, det verkar så. Det har ju gått bra förut också då, men då hade jag tappat lite väl mycket poäng i början av säsongen. Så då var jag inte med, men nu var jag hyfsat med i början av säsongen. Så. Varför går det bättre i år? Ja, jag känner mig mer fokuserad och mer bestämd. Liksom. Känns mer avslappnat. Man känner liksom, när man sätter sig i bilen så vet man att den här bilen går inte bättre än den jag gör nu, så det är upp till mig och det sparar jag ju lite. Greger Pettersson, varför är det så kul med motorsport? Det är så otroligt spännande. Ja, välkomna tillbaka till Falkenberg och den femte deltävlingen i The Swedish Touring Car Championship. Jakten på den svenska mästerskapsteckningen går vidare. Vi tävlar om SM-tecknet i Super Touring och i Supersport 600. Kanske Sveriges bästa racing. Vad är det här egentligen för racercykel? Så kallade Supersportreglementet som heter 600 kubik. Då. Man får modifiera motorn och i början med den. Topplock, växellåda. Man får inte röra några kolvar, inga vevstakar, ingen vevaxel, ingenting sånt. Chassi får man byta innandömet på gaffel. Och man får också byta bakstötdämparen. I vanligt är det ungefär 108-109 hästar, kanske på bakhjul som vi mäter. Och i den här så har jag över 130 hästar på bakhjul. Och väger? 167 kilo. Det finns lite extra knappar och lite hemligheter här, ser jag. Vad är det för någonting? Om du ska växla på vanligt vis och dra in kopplingen och släppa gasen och trycker i växeln så tar det väldigt lång tid. Vi kanske pratar 2 till 10 delar. Det tycker vi är lång tid. Här kan du istället trycka på knappen och då bryts tändningen för ett par tusendelar av en sekund. Och du kan hålla kvar din gas och trampa på växelpedalen och växeln går i och då sparar du kanske en tiondel på varje växling kan.
Utvecklingen går ju rapidsnabbt i den här branschen, så att det kommer ju lite nya däck ibland. Men det är ofta mycket begränsade upplagor på det. Och vi får jätteglada att vi får hit med huvudtaget i Sverige. Och det beror på att statusen i Sverige har ju ökat betydligt de sista 2-3 åren i och med att Synsam Cup kom igång här. Vem utav er vet vilka förare som får vilka däck? Det måste ju vara världens mest välbevarade hemlighet. Ända tills nu när du ska berätta. Jag kan säga att när jag kommer hit så vet jag inte det själv. Vet inte det? Nej. Men det är du sen som ger olika bra däck till olika förare utan att förarna själva förstår om de har fått det eller inte. Nej. Handen på hjärtat. Nej, de här förarna vi har här i serien, de är lika behandlade. Men de här gubbarna som åker Scandinavian Open, kanske SM, får ju inte tillfälle att använda de här däcken. Men du kan garantera att de som kör på Dunlop i den här serien, de har lika bra däck. Vi kan alltså inte hitta förklaringar till resultatet inte, på att de har olika däck. Nej. Du lovar? Ja, jag lovar. Det blir inför hela svenska folket? Jajamän. Ställningen så här inför en femte deltävling i Susanne Trophy är den att Christer Kralle Lindholm har ryckt ifrån nu 81 poäng, va? Ja. Så har vi Lars-Erik Landström, 2, 61, han burpade bort sig. Han gjorde det på sista racet här och det var redan på första varvet. Så jag undrar om det kan vara så att nerverna på Lars-Erik Landström börjar ställa till det eller om helt enkelt var någon annan som ställde till det för honom. Vi får väl lyssna med honom kanske. Kai Burre som kom hit och kör nu sin andra deltävling för säsongen fördubblade sin poäng. Han hade 25 för en seger och nu tog han en seger till. 50 poäng till plats. Ja, det är otroligt starkt jobbat. Han gjorde en riktigt fin körning i sista racet och nu har vi ju tott här. Och jag tror att han blir inte enkel och klå, men Kralle hade lite i bakfickan, vet jag. Jimmy Lindström hade också problem med motorn. Ja, han kör ju med en standardmotor. Det enda han använder egentligen, det är väl ett trimrör. Så det är, han är 15 hästar efter. Sen har vi Stefan Folkesson efter det här då på 42 och så har vi Peter Lindén 39. Där är det tätt igen. Men vad ska vi säga om det här? Rycker Kalle för mycket nu? Jag tror inte det. För att vi har ju då Kai Burres iskalla beräkning. Och ska Kalle då vara med och slåss så måste han ju slå Kai Burre åtminstone en gång till. Förra gången som vi var här så var det masskrasch i startkurvan i början. Ibland får man känsla av att de som inte är så rutinerade, det är de som ställer till det, är det så? Nej, faktiskt inte. Utan även de rutinerade killarna kan bli störda. Visst, det kan te sig ganska svårt att starta en MC så här. Men sen har du 33 stycken andra som värvar sina motorer här på 16-8 och skriver sig av. Då kan jag säga att det inte är mycket blod i hjärnan. Det är bara adrenalin. Ja, banan är 1833 meter lång. Vi ska köra 28 varv. Och i första startled pole position har vi alltså Kai Burre Andersen. Bredvid honom så har vi Peter Lindén. På tredje plats Christer Kralle Lindholm. Och på fjärde plats Freddy Tappenen, Fast Freddy Tappenen. Och det ger mig en chans att berätta lite grann om Freddy Tappenen här i första led som kvalar in. Alltså 4 månader för första gången på sin R6. I led 2 Stefan Folkesson, Janne Hansson, Jimmy Lindström och Christer Andersson. Led 3 hittar ni Micke Nilsson, Mikael Larsson, Magnus Kortogranqvist och Freddy Jansson. Lite längre ner hittar vi också Lasse Karlback och Peter Engdahl som inte lyckades lika bra idag. Vad gör de där bak? Däckproblem då inför förra racet gjorde att de hamnade så här långt bak. Och Lars-Erik Landström som vi kommer få hålla ögonen på. Men det är Jimmy Lindström som har banrekordet 42.57 när det nu är snart dags för start för denna. Den femte deltävlingen i Susanne Trophy. Och vi åker med Lasse Karlback som står i fjärde led. Testar styret här. Så har vi Fredrik Jansson framför. Vi har Kotte där också. Kotte är det till vänster. Ja. Och sen så längst fram till höger nu Kai Burre på position. Och längst fram till vänster Pappenen. Så är vi iväg. Karlback går upp på bakhjulet och så går han in närmast ankorräcket. Så har han Mikael Larsson framför sig. Så gör han en jättefin start där. Men det är Kalle som är först nere. Och sen så har han Kai Burre bakom sig. Jimmy Lindström med den gula hojen på utsidan av honom. Peter Lindén och sen så Pappenen. Också Janne Hansson är med där också. Ja, goda. Ja, så har vi Tobias Andersson som kommer iväg lite dåligt i och med att han går upp här och den här masskraken som vi såg här för racet. Så vinglar det kring ordentligt för Kralle när man går upp på baksidan till långa, långa häset. Och med Folkesson, 10:e plats just nu, Fredrik Jansson framför. Och så upp genom den dolda högersvängen upp över Bettan Valley. Och det är underbara bilder. Vilken racing. Vi åker med Folkesson. Här igen. Titta på blicken. Långt, långt fram. Ja, det är bara för att man ska bli störd då och titta för nära. Utan han fäster blicken väldigt långt fram för att få mer flyt i körningen.
Och så gäller det att hålla fullt över krönet här uppe. Det går väl över 200 km i timmen när man går ner på baksidan mot Ginskurvan. Och så är det Kralle först, börjar tvåa. Peter Lindén har verkligen släppt loss här. Ligger uppe på tredje plats och faktiskt är Janne Hansson på utsidan. Och sen så hade vi även Papinen med där. Ja, jag har sett Peter Lindén köra väldigt mycket motorcykel. Men det var länge sedan jag såg Peter Lindén så taggad. Och titta här nu, han har även fått med sig Janne Hansson på sin Honda CBR. Ja, och så de båda Yamaha-trimmade Carlbergs motorcyklarna. Vi åker bakåt från Peter Lindén och så har vi Janne Hansson här. Jim Lindström till vänster i gula motorcykeln igen innanför Janne Hansson. Vilken bild, det är alltså Janne och Peter Lindén som är. Och så går han förbi Kai Burre. Peter Lindén går förbi Kai Burre. Anders är uppe på andra plats nu. Bara Kralle framför han uppvaktar Kralle ner på start och målrakan igen. Det är absolut fullt utdraget ur de här vågarna. Ska han ta Kralle också i den här chikankurvan? Ja, han är någon tusenlet snabbare än Kralle just nu här, Peter Lindén. Och det är han som ligger på 42.8 just nu och Kralle. När Carlberg går förbi Folkesson och petar ner Folkesson till en tionde plats. Vad har hänt med Folkesson? Han ska vara mycket, mycket längre upp. Han avvaktar lite grann, kör han in däcken, vad kan det vara? Ja, det är så att början här så är det Dunlop-däcken kanske då som gör det lite, lite svårkört. Men Stefan har ju kört igen mycket och han behöver lite, lite längre tid på sig för att komma igång. För och så Jimmy Lindström som uppvaktar Burre och går förbi Burre också. Utgången där på nytt på Arvsatt målrakan innebär Jimmy Lindström Suzuki är uppe på tredje plats. Vi har alltså Yamaha, Yamaha, Suzuki och sen har vi Janne Hansson där också. Och sen så Lars-Erik Landström avancerar upp inom fältet. Vilken start. Så ser vi inbåkning från Kai Burre där. Och nu tror jag det rör sig lite grann i Kai Burres huvud. Den här motståndet här, han har inte riktigt räknat med. Han går igenom första kurvan där med lyft bakhjul och åker bara på framhjulet in i det. Otroligt. Men nu rycker Peter Lindén och Christer Kralle från Stockholm ifrån. Det är Kai Burre och så är det tätt med Janne Hansson och Jimmy Lindström. Tillbaks hos Folkesson igen. Lars-Erik Landström från 14:e plats nu uppe på en 8:e plats. Han kör som aldrig förr. Han har varit i ledning av mästerskapet och vet att han fortfarande så är avåkning. Och det är Janne Hansson som styr rätt ut här i skogskurvan innan raksträckan. Våran Europamästare i Supersport 600 som går av där. Otroligt synd. Hans teamkompis med den gula randen på den svarta hojen som är då på andra plats. De två som representerar Hondas officiella team i Synsam Trophy i år. Här kommer han, Peter Lindén. Då ser vi att Kai Burre försöker få utsidan och sen på insidan. Men Peter Lindén är inte den man kör om sådär helt enkelt. Det fyras gäng pratar man om i Kina. Frågan inte om det här. Det är Kralle, Peter Lindén, Kai Burre och Jimmy Lindström. Outstanding i vad gäller farten just nu. Liten lucka sedan ner till femte plats. Där har vi bland annat Fredrik Jansson och Papinen fortfarande. Ja, Papinen är med. Förvånansvärt bra för att han inte har kört på så länge. Någon som jag funderar på är Micke Nilsson och han har försvunnit och varit väldigt anonym hittills. Ja, för det. Ja, Micke har inte fått sin körning att stämma riktigt hittills i år. Men det är Peter Lindén som jagar Kralle fortfarande. Andra placerade 45-åringen, JAS-piloten Peter Lindén från Karlsborg igen. Och så upp på bakhjulet över Bettan Valley och så ner i den svåra, svåra Ginskurvan. Kommer han Burre på insidan, Jimmy också släpper ingenting. Och så kastar han i kurv, Peter Lindén. Med benet fast under hojen över kurv, sen rätt ut. Och det är den andra fabrikshojan som nu går i samma sväng. I samma sväng. Det är... Ja, det är för jädrigt. Ja, det är trist. Man ser att Peter försöker rädda hojen och den erfarenheten han har försöker han hålla kvar den på knät, men det hjälper inte. Inte ens efter riktigt framhjulsläpp. Så handlar om slaget om fjärdeplatsen och det är Fredrik Jansson för det svenska och nordiska mästaren. Så Papinen på insidan, Papinen går förbi och går upp på fjärdeplatsen. Fredrik Jansson är femma och bakom där så har vi Folkesson, kan det vara det? Ja, som Peter Engdahl. Och så Peter Engdahl också. Och så har vi Landström som är med upp på en femte, sjunde plats blir det då. Ja. Lars-Erik Landström. Och så har vi Engdahl som jagar Landström. Och framför honom så har vi åt fortfarande Papinen och Fredrik Jansson längst fram. Ja. Med den röda hojen, nummer 74 på skylten. Och då, ned chikanen. Och de som avslutar den här gruppen är så Magnus Kotte Granqvist och Stefan Folkesson. Otroligt. Magnus Kotte före Stefan Folkesson. Kotte har riktigt fått en ny tändning. Han var ju liksom 15-16 förut. Nu är han topp 10 hela tiden. Otroligt bra. Vilken utveckling. Kanske ja. Det som har den snabbaste utvecklingskurvan allihopa. Magnus Kotte Granqvist. Och så kommer Freddy lite, lite för långt ut här på baksidan. Och då får vi de här kanske lite lättare att hänga på. Uppe vid krönet är en av de svåraste partierna på hela banan. Och så vandrar Frängdahl, tar med sig Papinen så rätt ut i sandfållan. Så flyger av båda två. Vilken fruktansvärd krasch. Det är Freddy Papinen och Peter Engdahl som är av, men de reser sig upp båda två. Ja, gör det. Det ser otäckt ut. Ja, det gör ju det. Det är Peter Engdahl som får någon form av problem och Papinen har ingenting annat att göra än att följa med på den dansen. Tillbaka till Stefan Folkesson på hans Honda, 8:e plats just nu. Lasse Carlberg framför 7:a. Och Lasse Carlberg som var SM2 förra året, varit SM2 två gånger i rad. Tre gånger i rad till och med.
försöker nu göra allt för att komma i fastigheterna. Han kommit efter poängen totalt. Men det är fortfarande så har vi alltså Burre som jagar Kralle ner mot ett nytt varv. Och så börjar det släppa för Kralle bak. Det vobblar lite grann. Och när ska Burre sätta in sin attack kan man ju undra här. Ja, det är ju så att nu har han fått jaga ordentligt här för att köra fast Christer. Och frågan är ju, vi vet ju att Kai Burre kör på Metzler och Kralle på Dunlop. Så det här är täckkrig på hög nivå. Ja, Jimmy kommer också, han har fått tvungen att släppa av lite grann. Vad kör Jimmy på just nu? Jimmy ligger på stadia 42.9 tid och de andra ligger 42.8. Så det saknas någon hundradel där för Jimmy på att åka i fatt än så länge. Och så har vi då Fredrik Jansson i bilden och så kommer Karlback långt ut. Krossåkaren Lasse Karlback genom hela gräveltrappen och så på gräsmattan och så ut igen på banan. Det är inte många som klarar att dra sig igenom i den farten i sanden här. Nej, det är ju så. Trots erfarenheten spelar väldigt stor roll även om det är tråkigt att behöva visa den här på Falkenberg. Och med räcker fulla av sand, Karlback ut på banan igen. Nu är det dags för varvning. Det är Kralle som jagar nummer 54 och 91. Det är Kristoffer Rosenlund och Micke Larsson. Och nu blir det tajt för Burre ska då hänga med egentligen i samma omkörningar. Ner igen då har Kralle gått förbi Micke Larsson och så har vi Burre efter. Där ska han fastna. Kralle i orange på den vita hojen. Så andra först just nu och sen så har vi Kristoffer och så Burre och så Rosenlund, Micke Larsson och så kommer Jimmy där i den gula hojen efter också. Nu kan det hända mycket här. Ja, det kan jag det och det är alltid lättare att vara först och varva för då är de andra som man varvar då lite inte så vakna, men då kanske man spänner sig och så kommer nästa förare och då kan det bli lite tajt. Och snyggt öppnar Micke Larsson dörren där och släpper igenom både Burre och Jimmy Lindström. Jimmy som fullständigt slänger ut bakhjulet här. Jag har aldrig sett någon sladda så mycket som Jimmy gör. Nej, inte ut på rakan i den hastigheten så är inte någon i här syns antropis som har gjort några försök sånt som Jimmy. Ja, men nu fastnar Jimmy bakom och så är det en våge mellan Burre och Jimmy. Och så har vi en till varvad förare därefter. Men det är Kralle som kan rycka nu. Rycker ifrån gänget och frågan är ska Burre hinna ifatt. Christer Kralle Lindahl före Burre som nu är förbi. Och det är bara en emellan för Jimmy. Ja, det är tajt. Janne Hansson är borta. Peter Lindén är borta. Fruktansvärt. Ja, det är trist i samma sväng. Nu är det så att Kralles erfarenhet kan spela roll. Vi har Kralle då som har kört 1988 och har mycket mer erfarenhet än vad Kai Burre har. Och det ser vi prov på här just nu. Han var trea på Le Mans 24 timmar, kört Boldor och körde en massa år i Tyskland i proffserien där. Ja, han var pro superbike-mästare 1999 senast. Och så VM de två sista åren. Ja, i Supersport 600, massor med SM-titlar och fina pokaler hemma i bokhyllan. Christer Kralle Lindholm, Podium Racing, eleganten. Och här kommer han. Kniper ihop armarna och Burre jagar. Man undrar vad Burre tänker nu. Vinst, han är här för att vinna. Vinst, tänker han. Men det är kanske lite sent för ute på det sista varvet, 28:e varvet i dagens Synsam Trophy. Här kommer han, vinnaren. Christer Kralle Lindholm före Kai Burre Andersson. Sverige före Norge. Där går han i mål. Ja, så har vi Jimmy Lindström på en tredje plats och Landström som gör helgens uppkörning på fjärde. Sen hittar vi också Fredrik Jansson på femte plats. Mycket glädjande. Grattis Kalle, du vann förra racet, du vinner nu igen, men du är riktigt svettig, jobbigt. Ja, jobbigt. Nu hade vi, jag tror vi har tappat en balansvikt, för det hoppar nog på svenska för jäkligt ifrån. Vi såg också att du justerade någonting, du höll på att skruva på någonting på styret när du passerade här en gång. Vad var det för någonting? Det är bromsgreppet. Vad är det för någonting? Visa. Den här, när bromsarna blir riktigt varma så ändrar sig bromsgreppet här ut och in bara. Jaha, okej. Okay. Så att det är bara så att de ska ta på rätt ställe. Ja, det är avståndet till dragläget alltså. Precis, så att de ändrar sig lite grann ibland. Grattis! Tack så mycket, jättekul. Okej, okay, du gjorde allt som gick, men det räckte inte ända fram riktigt. Är det varvningarna som förstör eller? Det var lite varvningen som förstör det nu, men Kralle åkte mycket bra. Och detta är en väldigt svår bana att åka förbi på. Ja. Så Kralle hade en kanonstart och han såg aldrig dig sen, sa han. Han visste aldrig var du var. Nej, jag var bakom han och lukte på han hela tiden. Och jag hade någon starkare partier än han, tyckte jag. Och hade jag liksom varit med på sista varvet så skulle jag gjort en idiotomkörning. Otroligt vad du sladdar när du kommer ner här i sista kurvan på start och målrakan. Ja, så vill man kan. Men vad beror det på? Det finns ingen annan som åker så mycket på starten. Nej, jag har en väldigt aggressiv körstil. Jag vill väl med om vara på grejerna, orka med ibland.
Ja, det var ganska irriterande att slå varva här ett tag. Ja, det var väldigt irriterande. Du vinkar vackert till. Ja, kalla vad du vill, men... Ja, det var trist faktiskt, för jag åkte fortare än grabbarna. Jag var på väg i kapp dem och det hade blivit svinkul, men tyvärr, det är sånt som händer. Det är lika för alla. Men du vinkar bara med ett finger. Alltså Christer Krall Lindholm ryckte ifrån på 106 poäng. Och så Landström 2, 74. Och så Kai Börje 70, han kommer nu sakta men säkert. Ja, och Lindström klättrar upp från fjärde plats och Folkesson på en femte med 52 poäng. I märkesmärskapet så leder nu Yamaha 111 poäng före Suzuki 85 och Honda 77. Ja, kan vara noll idag Honda, men hon kommer tillbaka. Varför har du kommit hit idag? För att han ville. Du har ju varit med i motorsporten nu i snart 100 år. Jag måste få säga, vad är det för så kul med motorsport? Andreas Holm. Jag har aldrig funderat. För det vore ju hemskt om man kom på att det inte vore så kul som jag hela tiden har trott. Men vad tycker du då? Vad är det som gör det här? Varför är det fulla läktare här? Och vad är det som är så kul med det här? Det händer saker och ting. Det är fart, spänning. Folk träffas, snackar, jämför. Ja, det är en, jag höll på att säga happening, men det är 60-tals snack. Men det händer saker och ting. Hasse Zeta, jag måste fråga, vad är det som är så kul med motorsport? Ja, det är en bra fråga. Den har jag funderat på i 30 år. Alltså. Är de tuffa, de här förarna? Ja, de vet vad de håller på med. Känslan av mot ljudet. Och du tycker det är skoj? Ja, jag tycker det är kul. Har du någonsin kört för fort? Nej, men varför är det så kul med motorsport? Ja, det är farten, spänning. Vem vinner det här racet nu? Flash. Det kom direkt? Jajamän. Ja. Det är alldeles säkert. Det är så. Kör du Volvo själv? Jajamän. Ja, okej, då kan jag förstå det. Perfekt. Ja, så har vi alltså kört 9 deltävlingar utav 18 i årets upplaga utav The Swedish Touring Car Championship. Och då är ställningen så att Janne Flash Nilsson leder 92 poäng för Niklas Karlsson 77. Och sen är det tätt Roberto Colciago 76. Och sen så har vi Edvard Sandström på 71 poäng. Vad ska vi säga om det här så här långt? Ja, det är väl enda missräkningen i min planering var väl att Colciago är så pass långt efter. Men det har han sett till själv med lite otur och lite strul. Så att, ja, det här är ju Volvos chans, eller Jannes chans att dra ifrån ytterligare inför Knutstorp och Karlskoga som kommer att gynna fyrsdriften lite mer. Nu har vi återigen Thomas Engström i pole position och bredvid honom Niklas Karlsson. Ett av de team som tränar mest, tror jag. Precis, och ja, straffvikter. Janne Fräsch, full viktlåda. Kommer att påverka. Han startar på tredje ruta. En grej som jag noterade är att de tränar väldigt mycket depåstopp. Men de tränar inte hela grejen. Vad är det då? Ja, du har ju även invarvet. Och har rätt fart in till där så att säga hastighetsbegränsningen börjar. Och den som överlägset bäst är Janne Flash. Han klockar lite grann och, på förra racet. Och 2 sekunder tjänar han på det varvet in bara. Men om vi tittar här nu på griden bakom så har vi alltså Thomas Engström. Pole position med sin Honda, återigen. Bredvid honom så har vi Niklas Karlsson, Vauxhall Vectra. Och i andra startled på tredje plats har vi Janne Flash Nilsson som vann det första racet här idag. Och som leder mästerskapet med sin Volvo S40. Och bredvid honom den andra Vauxhall-bilen, en pickotrimmad bil körd av Janne Lindblom. Ja, som du sa där... Så har vi Engström i pool före Niklas Karlsson då, Janne Flash och Janne Lindblom. Och sen kommer Mattias Andersson i sin svarta Opel, Edvard Sandström, Tobbe Johansson, Tommy Kristoffersson. Och efter honom har vi då Colciago ovanligt långt ner. Kul med Tobias Johansson framför både Kristoffersson och Colciago. Ja, det är strångt. Det är lite Knutstock över det. Ja, bra jobbat får vi säga. Och Edmans rekord från 99 håller sig fortfarande när Engström till vänster i bild nu tar sin femte pole position. Mycket rödvitt i bild, Niklas Karlsson till höger, Jan Lindbom försöker i mitten och så kommer Andreas Andersson och Tobias Johansson närmast kameran. Och så ett gäng utav de bilar ner genom chikanen mot den första kurvan. Sida vid sida, Engström närmast, Niklas utanför. Läffar det mellan Mattias och går på tvären. Och Sandström går förbi, flashen upp då på en tredje, fjärde plats igen då. Och flash är femma, det är Engström, Niklas Karlsson, Janne Lindblom, Edvard Sandström och sen kommer Kroken. Därefter Flash också på sjätte plats. Mattias Andersson och så har vi Kristoffersson före Colciago när vi går upp genom ensam på baksidan mot detta anvälde. Men det är Honda före Vauxhall, Vauxhall, Volvo, Volvo. Och sen har vi Kroken. Och här kommer Karlsson på innen och gör en repris på förra racet när ja. Janne gick förbi Engström på precis samma ställe. Mycket snyggt kört. Vi får skicka
skickat brev till Thomas Engström att man måste stänga dörren när man går inom Ginskurvan. Men det är Niklas Karlsson då som leder och så har vi Sandström innanför. Och så smäller de ihop. Och det är Janne Lindblom och Eva Sandström som smäller ihop. Janne Lindblom går av långt, långt ut i sandfållan där. Var det Janne Lindblom som svängde in eller var blev han påkörd? Ja, det såg inte ut att vara någon påkörning utan det blev nog trångt helt enkelt. Han såg ut som han bytte spår. Niklas Karlsson på väg upp över Bettan Werner, den blinda. Och så är det full fart, 220 km i timmen. Och så svänger det höger och svänger det vänster. Och så släpper det för Karlsson. Niklas Karlsson rätt ut i Skördetröskeåken med sin Vauxhall Vectra i ledning. Det är ju egentligen tvärförbjudet. Ja, man såg han fick ett par, tre små kast och sen vänder det. Det är säkert kalla bakdäck som gör det här. Och mustaschen på Pico Troberg raknar när han ser detta när han har sin lilla skyddsling i ledning. Mattias Andersson i den svarta när Erlandsson Audi HMS-teamet går in för att byta. Det gör första depåstoppet. Fönster som är öppet mellan varv 5 och 26 idag. Ska vi se vart HMS kan åstadkomma idag. Ja, Erlandsson har ju inte haft någon direkt flyt i sina stopp, men det här ser riktigt bra ut. 9.93. Ja, under 10 sekunder som vi brukar säga är bra. Niklas, berätta vad som händer där uppe. Jag hade passerat Engström då och låg i ledning och jag kände att jag behövde rycka då för att få så stort avstånd som möjligt i depåstoppet för man vet aldrig vad som händer. Och bakdäcken var för kalla och jag körde ungefär som jag gjorde på kvalet och jag tog i så mycket jag orkade och då fanns det inte fäste i bakvagnen så det räckte. Så jag åkte av. Okej, Tom Kristoffersson, du fick inte ens starta? Nej. Jag tappade framhjulet. Jag kände faktiskt tidigt när jag åkte ut att det var något som var fel. Alltså, vi vet inte riktigt vad som har hänt, men hjulet lossnar upp på formationsvarvet. Så det blev ett väldigt, väldigt kort lopp den här gången. Ja, det är jobbigt att komma ända till Falkenbergs motorstadion och tappa hjulet innan man har börjat köra. Det blir nog nya kvartssamtal i Värmland, tror jag. Ja, det är risk för det. Det kommer Eva Sandström in. Ja, han kommer in. Nej, han har en drive-through, hör vi här. Edvard Sandström fick straff för krockningen där med Janne Lindblom. Men frågan är vems fel var egentligen? Ja. Tobias Johansson passerar. Det var lite tufft dömt tycker jag. Men ja. Domaren dömer. Ja, då har vi alltså återigen Engström i ledning före Sandström. Inte ledning längre. Då är flashen på andra plats. Så har vi Kroken på tredje. Kroken gör ett jättejobb där uppe. Det måste vi nämna. Tredje plats för Magnus Krokström. Han har aldrig kört så fort i någon tävling. I alla fall inte i år. Har vi Colchago, ska vi mäta här, ta klockan. Det är smart att gå in så här tidigt. Ja, Audi-bilarna sliter ju inte däck på samma vis så de kan gå in tidigt. De behöver inte planera loppet på samma vis. Ja, snabbt. 8.59 har vi på Colchago. Snabbare, nästan en sekund snabbare än på Erlandsson. Ja, de trimmar upp sig. Kristoffersson är borta så att det är Colchago det handlar om just nu. Colchago kommer ut näst sist då. Och det kommer Tobin. Alla Audi-bilarna går in tidigt. Tobias Johansson går in. Ja, det är som du säger att de framställda bilarna behöver sina däck längre för att ha större nytta av de nya däcken de får på. Men de här kan byta tidigare eftersom de driver på alla fyra och precis. Inte sliter så. Tobias Johansson. Och här ser vi ett gäng som har stått upp sig rejält också. Ett mycket bra stopp. Fortare, fortare. 12.41. Ja, det är bra. Det kommer. Det tar sig. Ja. Förstå vad de måste jobba hemma i Brovallen eller vad det är. Precis. Här är Lindblom in också. Ja, det börjar bli spännande. Janne Lindblom kommer in också nu. Tobias Johansson kom ut sist. Det är så tätt och varvet går så fort att det är klart att på de här sekunderna så passerar hela gänget förbi. Ja, risken finns ju att man kan bli varvad där om man gör ett dåligt stopp. Pico Troberg Racing, blixtsnabba, 9.33. Och det är dagens snabbaste tid, 9.30. Nej, det är det inte. Colchago var snabbare. Hade 8.9, ja, det stämmer bra. Kommer ut på åttonde plats. För är uppe på Engström och Flash. Och det är, som jag sa, det är nära att Lindblom blir varvad där. Han hann ut i tid. Men det är alltså Engström, Honda som leder för Janne Flash, Volvo. Och framför har vi Erlandsson där när Hammer, Anders Hammer, går in i depå. Ska vi se, de har också kämpat mycket med de här depåstoppen. Ja, ja, det är bra. Snabbare. Det tar sig. 14, 62, 52 någonting, vad är det? Ja, de har halverat sina tider från förra racen, så det är... Och så är det dags för varvning. Det är Thomas Engström som varvar Erlandsson. Och ska vi se Janne Flash blir låst där nere i kurvan. Det är så taktiskt att man väntar med att varva som första bil tills man vet att den bilen man har bakom sig inte kan komma förbi? Nej. Man bara tar första chansen. Ja, det är så. Men där öppnar Erlandsson dörren snyggt. Ja. Jag tror inte Janne tappar så mycket på det där. Vår andra norrman i det här mästerskapet. Vi har ju Kai Burre.
som inte heter Andersen längre utan Andersson. Men Marius Erlandsen är fortfarande någon från Morana som kör i KMS-teamet. Men det är Thomas Engström som är ledning med sin Honda för Janne Flash fortfarande. Ja, det är spännande det här nu. Ja, Janne behöver dra i fall den här luckan inför depåstoppet. Han åker nog fullt. Här kommer Mattias in också. Gör också ett förhållandevis tidigt stopp. Och se vilken taktik som kommer att funka bäst. Mattias Andersson som körde bra för helgen. Hur räknas sekunderna? Här ser det ut och strular med vänster fram. Och så kommer Krokström bakom. Så kommer Krokström ner mot raka mot chikanen. Och så släpper och spårar han inte av. Han går rakt fram. Magnus Krokström går rätt in i... Ja, här är vi inte med. Krokström går rätt in i vallen ner efter chikanen. Efter start och målraka. Mattias går ut och då går safety karen ut. Precis. Safety karen går ut nu före Mattias och Krokström. Vilken smäll. Det såg inte ut som farten minskade någonting. Jag har de 160-170 där nere. Rätt in i däcktraven. Vi har safety car ute. Sandström ligger framför safety caren. Passerar gulflaggorna här. Och han ligger alltså ett halvt varv efter safety caren. Ja. Mattias hade ju flyg med sitt stopp och han är ut här nu. Och Edvard går in nu. Under gulflaggen, det får han inte. Där är gulflagg. Får han gå in här? Ja, det här är lite luddigt, det är lite grå, så han får inte gå in när det är pacecar ute, men han har ju inte kommit ifatt pacecaren än. Men då blir han diskad nu då? Ja, låter det vara osagt. Men är det inte så alltså, att gulflaggen ska väl följa med safetycaren runt banan? Precis. Och eftersom Sandström är före safetycaren så ska han inte ha någon gulflagg där, är det inte? Ja, det stämmer bra. Och så full burnout när Eva Sandström sticker ut igen på banan. Och nu ligger han rätt i förhållande till safetycaren som kommer över Betan Valley just nu. Och hela fältet har samlats upp och det här betyder ju otroligt mycket för racet. Ja, här kommer det två försprånget. Precis, här kommer det två losers egentligen då. Thomas Engström och Janne Flash, för de får inte gå in nu. De får inte gå in nu och hela försprånget som de hade jobbat upp, det har de tappat. Här kommer bilarna nu som vagnarna i ett tåg. Ja, och här går starten igen, vi har grön flagg. Men det innebär att de här två första gubbarna måste gå in i depå. Och de andra då som har varit inne tidigt har fått sin lucka tillbaks. Just det, och så Lindblom som jagar Korsiago och så varvar man då. Anders Hammer, Tobias Johansson, men Mattias Andersson inte varvad. Vi har ett par varvade bilar emellan där. Om vi gör det, här enkelt så leder Colciago före Lindblom och Sandström just nu. För de här två första måste ju i depå. Och så fort de går i depå så smiter de här förbi. Precis. Är det här ett taktiskt miss från Volvo och Honda? Nej, det kan man inte säga. Man kan ju aldrig förutsäga en pace car eller att det ska bli en olycka. Så att det var oturen som grinar dem i ansiktet. Här går Engström in. Ja, och så såg vi att Janne Lindblom uppvaktar Korsiago bakom där. Och jag tror att Janne Lindblom gick förbi Korsiago till och med. Ja, det stämmer. Och det innebär att just nu så leder Janne Flash före Lindblom och sen Korsiago. Och då har Janne Flash inte varit ute på. Precis, och snart kommer Janne Lindblom att leda det racet. Han som var sist efter och varit av efter raka. Ja, det är Engström 983 som då kommer ut på en femte plats. Ja, där ser man. En femte plats från att ha varit i ledning. Och Janne har fortfarande inte varit i depå. Så kan det gå. Det är lite svårt att förstå. Och frågan är varför blir det på det här sättet? Skulle Janne och Engström fått gå in under gulflaggen där? Eller? Reglerna tillåter inte det. Så att, för de var på fel sida av safety car. Ja, helt klart. Och här kommer Janne Flash in. Där känner vi igen från kartan och Kenny Breck. Det handlade ju egentligen nästan bara om de här depåstoppen när man taktiskt skulle lägga dem. Precis. Det de kan hoppas på här, Thomas och Janne, då, är att få en pacecar igen. Så de kan äta upp sitt avstånd till tätbilarna. Exakt. Och det brinner om bromsarna i Janne Flash bil där. Som gör ett depåstopp som tar lång tid. Ja, det var ett dåligt stopp med Volvo teamet, helt klart. 13.23 och då får han komma ut för Engström. Nej, Engström passerar där. Då är Engström fortfarande femma och Janne Flash är sexa. Men det här racet nu mellan de två är ju helt ointressant. För nu handlar det om Janne Lindblom och Colciago längst fram. Och vem är då trea? Jo, Edvard Sandström. Edvard Sandström och fyra är Mattias Andersson. Och Edvard är alltså trea trots drive-through? Ja, trots drive-through. Men vi får väl se vad som händer med hans depåstopp här, om han får något straff för det eller inte. Ja, det här kommer nog skrivas om i tidningarna. Vad var rätt och vad var fel? Och frågan är taktiskt om man kunde ha gjort på något annat sätt.
Men det är Janne Lindblom nu före Colciago, 1-2 som vi ser i bild. Janne i den rödvita bilen, Colciago den gula över Bettan Valley och på väg ner mot Ginstkurvan. Det är Janne svåra, lite feldoserade kurvan. Och Janne Lindblom måste ju vara ganska upphetsad nu. Oljeflagg har vi ute. Janne Lindblom har väl inte varit i ledning på det här sättet tidigare. Nej, det är hans chans nu att ta sin första seger. En stor vinnare här också, eller turgubbe, är Colciago som startar på 9:e plats och nu ligger 2:a och kan ta tillbaka en massa poäng i sammandraget. Colciago som kör av i det förra racet och ser Erlandsen som spärrar vägen för Edvard Sandström. Nu är Flash i fatt Engström. Försöker han på utsidan. Nu stängde han dörren där. Han blev omkörd tidigare. Ja, precis. Inte två gånger. Nej. Inte ens om man kommer från Hedemora blir man lurad två gånger. Men här måste det ha hänt någonting, för så här fort ska inte Volvo kunna gå på rakan mot Hondan. Vilken bild, sida vid sida ner mot chikanen och det är Volvo på insidan och Hondan på utsidan. Och så är Janne förbi och så får han hinna stänga dörren. Det är vänster, höger här, ja, nu. Snyggt, ja, fin omkörning av Janne. Och även snyggt av Thomas och inte ge honom en smäll. Men Thomas blinkar höger hela tiden, han har inte förstått att vi kör i högervarv. Det var kanske därför som Janne vågar köra förbi. Precis, då har vi Janne på 5:e plats då och Engström på en 6:e. 6:e plats från att ha varit i ledning, ja. Det är alltså Janne Lindblom, svart bälte i karate, 2 SM i boxning och som har kört väldigt mycket med USA. Och så nu har fått chansen hos Dick och Troberg, körde eget team förra året men nu är han ren chaufför och han är i ledning och det borde väl kunna hålla en in i mål om ingenting speciellt inträffar. Colciago på behörigt avstånd efter som inte alls har visat framtänderna här den här helgen. Men här kommer han, ja. Janne Lindblom från Borlänge vinner detta. Det femte, eller man säger det 10:e racet. Ja, precis. Det var lite otippat. Och som vanligt i feature-racen så blir det stora omkastningar. Betyder mycket för hela hans team där. Janne Lindblom följer Colciago, Sandström 3:a och Mattias 4:a, Flash 5:a. Och Sandström fick då behålla sin 3:e plats. Grattis Janne Lindblom, du tog pole position på Jyllandsvingen förra året. Du har 4:e plats som bäst och nu vinner för Pico Troberg Racing. Berätta, hur känner du just nu? Lättnad, oerhört lättnad. Det är svårt att beskriva. Jag kämpar oerhört mycket för det. Och mina killar på min bil, hela teamet, allting. Vi har kämpat stenhårt. Och vi har haft problem med hela säsongen. Sådana små grejer ingen kan rå för. När förstod du att du ledde loppet? Först och främst så tänkte jag när Flash gjorde en kamikaze på mig. Det var väntat. Jag känner han utan och innan. Då tänkte jag faktiskt att loppet var förlorat. Men samtidigt så tänker man lätt att Pacecar kan komma ut. Och vi är bra på att göra påstopp, vi gjorde rätt tid. Jag ville komma in tidigare men de sa vänta, det kan komma en sån här situation. Och det gjorde det och det är mycket teamets förtjänst också, jag får tacka så mycket. Men jag slet så mycket jag orkar. Mycket strul med depåstoppen här. Ja, det var inte, mitt var ju perfekt, ja. Vart innan. Jo, men sen stod du in en gång till och pratade, ja. Men det var inte så. Ja, det var en stop and go eller drive-thru jag fick då. Och det hindrade mig från att vinna racet i alla fall. Men en tredjeplats får jag nu, men då... Ja, med tanke på att jag körde in genom depån en gång och så. Men jag tyckte jag hade bra fart i början, så jag såg fram emot någonting mycket mer. Då. Sen tycker jag att jag varit hindrad av de här bilarna som var varvade då. Det var onödigt. Efter pacecaren där så borde de ha släppt av eller låtit oss passera. För då hade jag varit bakom Colciago och Lindblom direkt då. Så det var lite trist, men sånt i livet. Ja, vi har Flash i topp. 10 poäng nu före Colciago. Och ytterligare 7 före Edvard Sandström. På 4:e Niklas Karlsson då, 77 poäng. Och Thomas Engström på 71 sin Honda. Märkesmässkapet Volvo, fortfarande i topp, 136 för Audi 121 och Honda på 85. Formel 1, vad har de här? Ja, det var allt från Falkenberg. Nästa torsdag är vi tillbaka igen. 22:10 här i tvåan och då handlar det om racet på Ringknutstorp i Skåne. Hej då! Sändningarna av Race sponsras av Telia, Dunlop och Mobilett.